Det är dags för panel. Och panelen kommer ledas av min kollega Petra Selander. Hej Petra, god förmiddag. Hej, hej. Och med Petra, eller Petra ska prata med ett antal personer här som jag strax ska presentera på temat resurssmart användning. Hur tar vi oss dit? Och de som ni ska få höra prata om det är Kristin Idemark Olofsson från Trio World. Vi ska få höra Sebastian Holmström från Inrego, Johan Stenberg från Vinnova och Thomas Ternström från Södertälje kommun. Så varmt välkomna till er alla fyra och Petra, take it away. Tack så jättemycket Åsa. Kul att vara här och vilken spännande förmiddag vi har haft. Mycket kopplar ju till resurssmart användning. Både hur vi producerar, använder och sen tar hand om plasten. Och vi ska djupdyka lite som jag sa med våra spännande paneldeltagare. Och jag skulle vilja inleda den här paneldiskussionen med att lyfta frågan. Vad det egentligen betyder resurssmart användning för er? Och inleda med hur arbetar ni med det idag? Sebastian, skulle du vilja börja? Tack så mycket och jättespännande förmiddag. Roligt att höra alla inspirerande sätt att jobba med hållbar plastanvändning. Jag tycker att vi pratar här resurssmart och hållbar användning av plast, så måste jag först konstatera med hur enormt linjärt vårt plastsystem är idag. Och det måste vi totalt tänka om. Men det är glädjande att höra alla initiativ kring det här. Och jag tyckte Åsa Stenmark var inne på en väldigt intressant punkt där. Men när är det lönsamt med att hålla produkter i användning? För det måste faktiskt finnas en lönsamhet i att göra det hela. Och det är en ekvation där. Det är kostnader av att samla in produkten eller kanske köpa in den, fixa till det och sälja det igen. Och det vi jobbar med på Herego, det är just det här kretsloppet fast för elektronik. Och där är just elektroniken vi vill hålla användning. Men plasten är ju en produkt på den också. Men som inte en betydande klimatpåverkan, men en faktor för att vi ska hålla dem i användning så länge som möjligt. Och som Carl var inne på tidigare så måste vi röra oss mot att reducera plastanvändningen och att återanvända det vi redan har i omlopp. Superspännande, jag håller helt med Sebastian. Vi lämnar över till ett lite mer kommunperspektiv. Hur jobbar ni, Thomas? Vi jobbar, vad ska man säga, kommunen är ganska bred. Vi har en jättebred verksamhet, 6 000 anställda. Vi har verksamheter för allt från skola och omsorg till samhällsbyggnad och så vidare. Och vad ska man säga, vi har precis tagit fram en ny avfallsplan. Där försöker vi lyfta fokus från och liksom byta fokus från avfall till resurshantering. Och där har vi bland annat också tagit fram prioriterade resursflöden, och där plast är då ett av de flödena som är prioriterat, som vi försöker få ut i verksamheterna och liksom hitta drivkraft att jobba med där. Sen till det har vi även tagit fram en plastguide som riktar sig kanske då till, vad ska man säga, de stegen med användning. Hur använder vi plastprodukter idag och inköp och upphandling? Hur liksom vi kan hjälpa olika verksamheterna att ta det här vidare. Det är väl lite i stora drag vad vi gör idag. Och jag tycker när man pratar om resurssmart så måste man liksom alltid sätta det kopplat till behovet. Vad är behovet? För ingenting är ju resurssmart per se, liksom bara sådär. Och liksom, kan man även liksom ändra och skruva på behovet även om man har ett behov, för att ändra kanske beteende också, för att styra om då konsumtionen till något som är då mer samhällsekonomiskt och där finns större miljönytta. Ja, men verkligen, jag håller helt med. Och det här med behoven kommer vi in lite i framtidsspaning. Och vad är det egentligen som behövs? Vinnova har vi ju med oss också, Johan. Ja, men tack så jättemycket för ett jättebra event. Ja, nej, men för mig betyder resurssmart användning lite det som Thomas var inne på här, att vi klarar att tillfredsställa våra gemensamma behov med mindre resurser. Och jag tror att det bästa sättet att åstadkomma det här på, det är ju att se den här resursanvändningen ur ett systemperspektiv.
För att åstadkomma den här verkliga förändringen så måste vi liksom förstå vår roll i systemet. Och då kan vi så att säga inom värdekedjor och värdenätverk så att säga skapa nya spännande resurseffektiva affärsmodeller tillsammans. Standarder som passar oss alla bättre och återvinningsloopar och så vidare. Nyttja kanske varandras produktionskapacitet eller återanvända komponenter och så vidare. Och på Vinnova så försöker vi adressera den här systemfrågan genom att jobba med mission-orienterade arbetssätt och systemdemonstratorer. Det är egentligen ett mission-orienterat arbetssätt innebär det att man driver frågor tillsammans mot gemensamma mål och försöker ta hänsyn till varandras perspektiv och enas kring gemensamma mål och så har man med dem som behöver delta i processen. Där gäller då det här systemdemonstratorer som jag pratade om så handlar det om att man testar nya lösningar i verkliga miljöer med lite mindre skala för att snabbt förstå vad som funkar och se begränsningar och se om vilka lösningar som ska skalas upp och vilka regler och lagar som behöver justeras. Det var en lång utläggning. Tack så jättemycket Johan. Vi ska ju också höra med Tree World som vi har med oss. Kristin, vad betyder resurssmart användning för er och hur jobbar ni med det idag? Tree World är en polyetenfilmstillverkare så vi är ju den här the bad guy som gör produkten som bara används en gång. Oavsett vad det är vi gör och vilken sektor den är till, om det är engångsförkläden till vården eller pallsträckfilm så används våra produkter bara en gång. Så vi är ju verkligen måna om att se till att våra produkter går in i cirkulära flöden. Och det är det vi har fokuserat på de senaste åren, att få till det här. För det är en ganska stor apparat. För då är det inte bara vi som ska bestämma hur vi ska göra i vår tillverkning, utan vi måste även involvera andra aktörer i värdekedjan. Och det har vi jobbat mycket med. Jag hör mycket behov här. Och det har vi väl varit ett steg före behoven kommer. Att vi har insett att vi måste ha produkterna färdiga på marknaden innan behoven dyker upp. För när de väl dyker upp så är det väldigt bråttom. Så det är det vi har gjort. Vi har tagit fram produkter i alla våra segment som innehåller återvunnet material. För det är en helt ny produktutveckling när man ska implementera återvunnet material. Förutom det så har vi jobbat inte bara med produktutveckling utan även omkringliggande områden, det vill säga regulatoriska frågor. Vi är involverade i det europeiska regulatoriska arbetet för förpackningar. Vi jobbar mycket med de här myterna som handlar om återvunnet material, att det är fullt med gift och att det är absolut omöjligt att använda och att det är farligt, farligt, farligt. Och där bryter vi upp de här myterna och försöker med vetenskapligt underlag och projekt bevisa att våra produkter är säkra. Och sist men inte minst, det jag lägger nästan mest tid på nu för tiden, det är standardisering. För att en sak som vi ser här, det är just språkförbistringen. Man är inte överens om vad är miljövänligt, vad är cirkulärt. Och det är mycket buzzwords här. Och vi måste definiera vad är det vi pratar om. Vad är återvunnet material och hur verifierar man återvunnet innehåll i en produkt och så vidare. Så det är så vi har jobbat och jobbar framåt också. Att vi försöker vara ett steg före behoven. Superspännande. Tack Kristin. Jag tycker att vi fortsätter lite på det här spåret. För det är väldigt intressant. För att ni har på alla lyft det här med behovet framåt. Hitta system. Men också kanske att skapa behoven för att se en förändring. Så jag vill fråga er och se... Men hur mäter vi egentligen vår miljöpåverkan och trovärdigheten på ett enhetligt sätt? Och hur kan man vara den här trovärdiga aktören i omställningen? Vad behövs för att skapa den bilden och liksom ta det till omställningen?
Är det någon som vill hugga på den? Jag kan. Vi har ju jobbat jättemycket med det här, för det är ju igen så, vi är the bad guy. Och vad vi än säger så kommer ju det att betraktas med en viss skepsism, för vi är industrin och det här är vår affär. Så att vi har varit jättenoga med att försöka involvera oberoende aktörer och jobba i nätverk så att vi är trovärdiga. Jag tror det kommer en fråga på det senare. Men det vi också försöker jobba med det är att lagstiftning blir klimatneutral och inte alltså att det ska vara en fördel för miljön och inte nödvändigtvis för oss, och att vi ska se det som en möjlighet och inte ett hinder. Så det är väldigt viktigt för oss. Ja, jag kan flika in där också då. Nej, men utifrån vårat perspektiv, så om man tittar samhället är stort, de resursflödena vi har idag är enorma. Och de växer också, när vi tittar på alla stora liksom, resurser som vi tar ut, att det är ökad resursanvändning. Tittar man på en kommun specifikt, eller en stor organisation, vi köper in varor och tjänster för miljarder, en kommun Södertälje som är 1% av Sveriges befolkning. Jag tror att liksom, ska vi få koll på den resursanvändningen, få smart resursanvändning och så vidare, då kommer vi behöva hjälpmedel. Det är digitalisering, det är AI, det är machine learning och så vidare, det är IoT-sensorer för att kunna liksom mäta och kunna följa upp vad det är vi gör. Och det är allt ifrån stort till smått, där vi till exempel i Södertälje har jobbat mycket med IoT-sensorer, till exempel om man kopplar till plast. Så vi jobbar med sensorer i papperskorgar där vi liksom försöker optimera tömningen, där vi minskar transporter, men där vi också minskar plastpåseanvändningen. Där vi i snitt när vi använder behovstömning bara behöver besöka 30-40% av papperskorgar och tömma, medan vi förut har åkt till alla för att titta då och tömma och så vidare. Och det är bara ett litet exempel på hela det här sättet att jobba. Och där tror jag liksom är en av nyckelkomponenterna för att liksom kunna följa upp och göra det här på ett trovärdigt sätt. Jag kan flika in lite här. Förutom att mäta så måste vi kalla saker, definiera saker eller också tillsammans, så att vi inte jämför äpplen och päron. Så det är viktigt att göra det på olika nivåer, allt från EU-nivå till ja, inom olika branscher och så vidare, så att vi vet vad det är vi mäter. Jag kan också flyga in här lite och det är jätteintressant. Och det som Kristina var inne på, liksom, kanske en bad grej på vissa sätt, men å andra sidan, det är ju produkter som behövs, både liksom av oss, av andra, av kommuner som köps in, och gäller att hitta de cirkulära kretsloppen för det hela. Och där behöver vi ju hjälpmedel som de flesta har varit inne på. Och jag tycker det är intressant som vi var inne på det där med styrmedelsförslagen där. Och att vi behöver gynna det klimatsmarta över det klimatdåliga. Och det är ju en grundförutsättning. Vi har byggt upp dagens ekonomi efter den linjära ekonomin under de senaste 100 åren. Den är perfekt. Efter den linjära ekonomins behov och hur det ser ut. Och för att koppla tillbaka lite till mätningar också, så är det jätteviktigt. Och som vi varit inne på tidigare också, just det här att ha en oberoende part som kollar hur man jobbar och att det faktiskt är på ett bra klimatsmart sätt är jätteviktigt. Vi på Erego, vi har tagit hjälp av IVL, Svenska Miljöinstitutet, för att klimatberäkna fördelen av återanvändning över konsumerad nytt. Och det här rapporterar vi då sen till alla våra kunder, vare sig man köper av oss eller säljer IT-utrustning till oss, så får man veta vilken klimatbesparing vi gör. Och vi ser ingen nytta av att vi ska sitta ensam på den här kunskapen också, och att göra det med en oberoende tredje part. Men jag tror också att dela med sig av resultaten, att vara transparent med det man gör. Och vem som helst kan ta del av det här resultatet och implementera det i sin egen verksamhet. Jag flickar in en grej till där, utkopplad till det här med mäta och följa upp på det. Tittar man på en kommun som Södertälje, vi har ungefär
Utöver lagar och regler så har vi ungefär 100 politiskt klubbade styrdokument i kommunen. Där liksom jag som jobbar på samhällsbyggnadskontoret, där 50 av dem är då kopplade till samhällsbyggnadsprocessen. Med då, ja, politiska beslut som är tagna med mål och åtgärder och sådana saker inom diverse områden. Och det här håller vi på att inventera nu och titta på hur vi kan digitalisera den här informationen också. För att kunna följa upp och mäta det här. När vi har gjort den här inventeringen så ser vi i de här dokumenten att vi har ungefär 500 aktiviteter som är klubbade igenom av politiken som är liksom, ligger i de här. Och det är politiskt tagna beslut, men det är ingen som kan överblicka det. Och vi kan inte heller jämföra till exempel vad våra grannkommuner gör och så vidare heller. För att den här informationen är inte digital idag. Och det skapar problem och liksom hanterar den här stora informationsmängden. Och där plast bara är en fråga för oss och för alla oss. Där vi har liksom hela hållbarhetsaspekterna liksom att förhålla oss till. Där vi liksom ska få med det också. Så det är en jätteutmaning för oss att liksom fånga upp helheten i det här. Det här är ju verkligen superspännande och jag tänker det är lite syftet med idag. Att vi ska se varandra, se vad vi gör, vad som händer på området men också dela med oss av erfarenheter och utmaningar. Och vi ska inte vara fast i vår lilla egna bubbla. Så det skulle vara jätteintressant att höra lite mer från er. Vad, om ni fick välja en sak, vad tror ni ger mest effekt för en omställning? Vad skulle ni liksom sätta högst upp på agendan för att få till den här förändringen mot en mer resurssmart användning? Jag kan börja lite där. Jag tror att vi måste tackla systemfelen i vår ekonomi. Lagarna, reglerna och allt möjligt. Allt klimatpåverkan som man inte betalar för i sin affärsmodell. Och det är billigare att köpa in nytt än att köpa in återanvänt. Och arbetskraft är dyrt. Vi har ju en hel ekonomi uppbyggd för den linjära ekonomin. Och så länge det ser ut så fortsätter vi styra mot den linjära ekonomin. Och det måste helt enkelt bli billigare att göra rätt och att agera cirkulärt än att agera linjärt. Och innan vi kommer till det, då kan vi hålla på hur mycket vi vill. Sen tycker jag det är intressant också, kopplat till en tidigare talare som nämnde lite utökad pant till andra produktgrupper. Och det är ganska intressant för de utredde just tidigare en utökad pant för småelektronik. Och där kom också utredarna fram till att det här inte är en effektiv åtgärd för att få in mer elektronik. Och framförallt det kommer inte leda till de aspekter man vill, att det ska ge återanvändning och återvinning. Så det är intressant också, vilka styrmedel ger effekt var? En pant kanske har en effekt på plast som inte har ett värde. Man ger ett värde till en produkt utan värde, medan en använd elektronikprodukt. I snitt kan vi betala 20-30% kanske av nypriset på en begagnad, på en använd dator. Och då har den betydligt högre värde än vad en pant någonsin kommer ligga på. Jag kan ta upp här på Sebastian, om man ska se de här systemfelen som Sebastian nämner. De uppkommer ju oftast för att man bara ser ett perspektiv och så vidare. Eller ser för få perspektiv. Så att jag tror att för att komma åt de här systemperspektiven så är det jag har sagt här tidigare, att jobba tillsammans mot gemensamma mål. Sätta upp gemensamma mål är här oerhört viktigt. Att testa saker snabbt tillsammans. Se om de funkar. Rätta till. Gå vidare. Anpassa lagstiftning. Jag tror att det är ett effektivt sätt att så att säga komma vidare. Bli effektivare. Jobba smartare. Resurseffektivare och så vidare. Jag kan lägga till där att det håller jag eller vi med om att vi måste titta på nya affärsmodeller i hela industrin. Och det är väl det som är nyckelordet, att vi måste göra det. För att här kan inte var en aktör sitta på sin och bevaka sitt område, utan vi måste göra detta tillsammans. Så det är också ett sätt och ett nytt sätt att tänka på.
Om vi kommer på en jättebra metod att verifiera återvunnet innehåll så måste ju våra konkurrenter använda samma metod, annars blir vi nedlusade med krav på olika sätt att verifiera detta, vilket spär ut hela konceptet. Så detta är ju jätteviktigt att vi tittar på de nya sätten att jobba på. Det kanske inte är produkter vi ska sälja längre, utan det är tjänster. Och hur gör vi i så fall det på bästa sätt? Så att det och för oss då såklart att det är plaståtervinning som är core för oss, så att det är mekanisk återvinning vi tror mest på, för att vi ser att vi kan göra lokal skillnad. Vi kan jobba nära oss själva, vår egen marknad. Kristina, ni kanske ska hyra ut plast för olika ändamål. Det har vi hört många år, men vi tittar på det. Ja. Ja, i vissa segment så försöker vi, men det är ju jättesvårt, för då ska ju alla andra i värdekedjan vara med på det. Absolut. Men det är mycket spännande koncept, och absolut. Jag kan bara hoppa in lite snabbt där också. Och en utmaning med plast är just det låga värdet. Och att få ihop sådana affärsmodeller med ett lågt värde. Och det är vår fördel på Erego när vi jobbar med elektronik. Det har ganska högt värde. En ny dator kostar för ett företag 15 000. Så det finns en bra marginal med att jobba där för att få ihop ekvationen. Så just värdet av produkter är en väldigt stor utmaning. Och det är ju en av utmaningarna med plasten, att den inte har sånt högt värde. Mm. Och att få ihop de här modellerna, då helt enkelt. Mm. Helt klart. Tittar man från vårat perspektiv så tror jag, vad ska man säga? Jag tror en av nyckelfaktorerna är att få ut det här i hela verksamheten, alla de här frågorna, eftersom vi har en så bredd och så många frågor att jobba med. Men titta återigen, så är vi kanske i vår organisation är vi kanske 10 stycken som är verksamhetsutvecklare, strateger kopplade direkt till hållbarhetsfrågor, som jobbar 100% med de här frågorna, och 6 000 anställda. Vi 10 personer kommer inte liksom lösa den här och alla andra frågor som står på agenda. Det gäller liksom att få ut det i verksamhetsfrågan. Och jag tror, utifrån mina erfarenheter skulle jag säga, vi behöver bli mycket bättre att få ut det här, framförallt i liksom våra stödfunktioner. Och då menar jag liksom, det är vår ekonomiavdelning, det är vår inköp och upphandling, det är vår HR-avdelning, och få in de här frågorna, hållbarhetsfrågorna där. För de har extremt stor påverkan på alla de här processerna, mycket mer än vad man tror. Vi jobbar för långt bak i ledet liksom, där besluten redan är tagna. Vi behöver liksom chefer och medarbetare som drivs av de här frågorna och så vidare. Vi behöver ekonomiavdelningar som förstår de här frågorna och ställer krav på rätt sätt. Våra stödfunktioner lägger väldigt mycket tid på idag och liksom, vad ska man säga, bistå och hjälpa verksamheterna att liksom, vad ska man säga, följer vi lagar och ordning, LOU och så vidare, gör vi rätt saker på det sätt, eller liksom följer vi lagar och ordning, eller lagar och regler typ. Men de lägger inte lika mycket fokus på och hjälper oss med, köper vi verkligen rätt saker? Liksom det är olika perspektiv här, och de här frågorna behöver vi få ut i alla de här stödfunktionerna, så att det finns en bättre förankring där och driv därifrån. Ja, verkligen. Jag ser liksom två parallella spår lite det här. Vi har varit inne på utmaningar och så. Plast har lågt värde. I vissa fall har produkter högre värde. Kristin, du inledde med att vi är ju bad guy i det här sammanhanget. Men hur får man ett bättre värde, eller hur tittar vi framåt på de här nya affärsmodellerna eller engagerar nya lösningar? Vad skulle ni se framför er? Och det här som Thomas nämnde, hur liksom informerar vi och sprider kunskap så att beslutsfattare och andra som tar beslut faktiskt kan ta del av det här? Vad ser ni framför er? Vi har ju, och det har vi ju tagit också beslut om för ett tag sedan. Jag är ansvarig för regulatoriska frågor och strategisk innovation inom vår koncern. Det finns inte så många som jag i andra företag.
Och det jag gör det är att jag har gjort att Reworld har jobbat med upphandlingsmyndigheten och tar fram kriterierna för hållbar upphandling på plast, vilket är ett jätteviktigt verktyg just för Thomas och för alla andra kommuner och landsting. För vi kan inte ha en massa, jag förstår att man inte kan ha en massa experter där ute, utan det är centrala funktioner. Jag sitter med i Circular Plastic Alliance med ett initiativ som EU-kommissionen har startat för att öka användningen av återvunnet material i Europa. Där vi jobbar väldigt nära med kommissionen, både DG Grow som har med näringslivet att göra, men också med DG Enviro och miljödelen och revisioner av direktiv som kommer och skapa vår miljö framöver. Och ett sånt engagemang tror jag är viktigt, och medvetenheten om vad är det för lagar och förordningar som kommer. För att det är inte så att detta kommer att ändras från industrin bara av sig själv, för då hade det varit gjort. Så vi har ju sett det som väldigt, väldigt viktigt att engagera oss så brett och högt och långt bort som möjligt. Och vi ser det också som en global förändring. Det är inte bara Europa eller Sverige eller Smålandstenar där vårt huvudkontor ligger. Utan vi jobbar med internationell standardisering för att driva en förändring mot cirkularitet för plast. Inte bara på våra marknader utan globalt. För det här är igen, det är ingenting vi kan göra själv. Jag kan hoppa in lite här. Jag tror att för att sprida kunskap och få till den här förflyttningen som vi pratar, så tror jag att det är oerhört viktigt att man har en gemensam målbild, så att säga. Att man strävar åt samma håll inom en grupp, en värdekedja eller inom det enskilda företaget eller kommunen och så vidare. Så att alla har den målbilden. Sen så är det då, får man ju lösa sin bit på olika vis. Men målbilden tror jag är väsentlig, att den kommuniceras tydligt och så att alla kan liksom orientera på ett bra sätt. Ska jag flika in där då? Jag kan väl nämna något exempel på hur vi tänker lite och hur vi jobbar med de här. Kopplar an till det Johanna Ragnar pratade lite om också, det här med kunskap, attityd, beteende, det här med liksom hela den här kedjan och sådär. Och där tänker vi kring plastfrågan, men kopplat till återvinningsfrågor i stort sådär, att vi har börjat tänka istället att vi försöker praktisera beteende och sen att det påverkar attityder och kunskaper. Till exempel har vi de senaste åren haft, och nu har det varit corona, men innan har vi haft till exempel bemannade återvinningsstationer när vi har haft större festivaler och sådana saker, för att kommuninvånarna ska praktisera återvinning på stan. Och det kommer ändra beteende på sikt. Likadant har vi liksom implementerat, och under en 5-6 års period har vi implementerat källsortering i alla skolor, förskolor, alla kommunala verksamheter och så vidare. Och det är hundratals olika fastigheter och verksamheter, bygga miljörum och så vidare. Det är ett jättejobb bara för att liksom klara den här sorteringsdelen, där plasten är en del av det. Och där vi då försöker få, kan vi få våra anställda och liksom på jobbet praktisera det här, så kommer de ta med sig det vidare i nästa steg, liksom att till hemmet också. Så vi försöker liksom jobba från andra hållet med det vi kan påverka, för vad ska man säga, beteendepåverkande aktiviteter och påverka attityder och sådana kampanjer. Det är extremt svårt och kostsamt att driva, och då försöker vi liksom jobba från andra hållet lite. Ja, jätteviktigt det som innebär, Thomas, också var inne på beteendeförändringarna, och att i plastfrågan inte heller glöm bort nedskräpningen, som har en väldigt stor påverkan som man inte alltid tänker på. Jag tänkte koppla tillbaka lite till något vi pratade om tidigare också, kring att vi kan inte göra det själv, utan det handlar om att hitta samarbete för att uppnå det här också. Och att i den linjära ekonomin så kunde man köra på ganska bra själv, men i cirkulära kommer man behöva hitta mycket mer samarbetspartners.
resten av bok i helgen där de var inne på att företag som samarbetar inom the supply chains uppnår högre tillväxt än företag som inte gör det. Så att hitta rätt samarbeten för att uppnå det man vill uppnå och att jobba med andra partners som är bättre än själv på det, som man kanske specialiserar sig på det man själv är bra på. Och det finns som sagt enorma systemfel i dagens ekonomi, men det finns också så enormt mycket vi kan göra inom dagens system och ändra det redan här och nu idag. Och att fortsätta ställa om till cirkulär ekonomi i dagens linjära ekonomi samtidigt som man försöker långsamt säkert knuffa reglerna mot en cirkulär ekonomi också. Verkligen, jag håller helt med Sebastian, och det är ju lite det vi är här för idag. Så jag uppmanar er verkligen att använda våra digitala verktyg för att finna varandra, hitta samarbete, hitta dialog och se vad vi kan göra framöver. Vi har ju varit inne på både utmaningar, vad vi ser för behov, vad förändring och så. Men jag skulle vilja ta det tillbaka lite till era verksamheter och lite sådär, vad är roligast med era uppdrag? Har ni någon kort där ni kan berätta för våra deltagare vad är det som är roligast hos er? Ja, jag kan väl börja då. Nej, men, jag jobbar med de här frågorna. Jag tycker bredden är extremt kul. De här frågorna är saker som berör många. Jag blir till exempel ofta kontaktad av allmänheten som liksom är intresserad av de här frågorna. Det finns ett driv ute i samhället, företag hör av sig och så vidare. Och det finns ett väldigt stort intresse. Så det tycker jag är jättekul så där liksom, kopplat till det här. Jag följer där också. Och man har ju superroligt om dagarna. Och att just jobba med cirkulär ekonomi i praktiken, att hålla produkter i användning, och det finns ju enorma utmaningar där, men att finula på hur kan man göra på ett bättre sätt, hur kan man få in mer produkter, återanvända dem, hur kan vi hålla så mycket som möjligt intakt under så lång period som möjligt. Vi vill inte bara återanvända produkter en gång, vi vill gärna få tillbaka dem en gång till och sen återanvända den en tredje gång, utan verkligen bli en cirkulär IT-partner till de vi jobbar med. Och att jag tycker en av de roligaste delarna med det här är också utmaningarna och att det är tufft och att försöka hitta till exempel på datorer, telefoner, skärmar är det ganska lätt att hitta lönsamhet i att återvända. Men i mindre produkter såsom tangentbord, där börjar att bara rengöra tangentbord i Sverige, då börjar man konkurrera med priset av att ta ut ny råvara, skicka det till Asien, producera det i Asien, skicka till Sverige. Och att hålla på med de utmaningarna är superroligt. Men jag kan ta det här då. Nej, men jag tycker det är så oerhört spännande att det finns sånt driv i de här frågorna nu. När jag började inom återvinningsindustrin för plus 20 år sedan, då var frågan var väldigt osexig. Nu är det här liksom fråga som alla pratar om. Och det är så oerhört kul nu också tycker jag att man ser ett ökat samarbete mellan företag, akademi, kommuner. Ja, det här att man samskapar tillsammans. Man inte ser sig själv som en enskild spelare. Och få en del i det här liksom, systemet som försöker och komma till bukt med den här frågan och lösa saker tillsammans. Det är oerhört stimulerande tycker jag. Så att, Jag kan ju avsluta då med att det roligaste ur min egen synpunkt sett. Jag har jobbat med det här inom TrueWorld i 6 år. Och från början var det mycket snack. Vi pratade och gjorde utredningar. Men nu börjar det rulla igång. Och se att det vi har gjort leder till en verklig förändring. Det är helt fantastiskt. Det är så roligt att vara med på det här maskineriet. Det är ju ingen liten apparat att ändra hela plastindustrin. Bara säg det är i Smålandstenar då eller i Sverige eller Europa. Det är ju helt otroligt. Och vi ser verkligen att vi gör skillnad. Och att andra tittar på hur vi har gjort för att också bli mer cirkulära. Det är så roligt. Jag kan inget annat än instämma. Våran tid börjar ta slut. Det här har varit superspännande och det har varit jätteroligt att lyssna på er. Men innan vi avslutar så skulle jag bara vilja ställa en sista fråga till er. Och det har ju
med att göra med dagen. Vad tar ni med er från plastbubblet som vi har haft idag med era verksamheter? Ja, men jag kan börja där. Jag är så glad att höra att det finns så många kloka människor här i församlingen med bra idéer som vill samarbeta. Det tar jag med mig. Det bådar gott för framtiden. Och för min del så tar jag med mig idag en fantastisk start på 2022 som kommer att vara jätteviktigt för plastindustrin och det arbetet vi måste göra i Europa. Det är en bra kick att komma vidare med det arbetet. Tack! Ska jag fick in? Fortsätt du, Thomas. Ja, ska jag köra? Nej, men jag tycker väl också det engagemanget och den positiva liksom framåtblickande tar jag med mig sådär. Sen också själva arrangemanget har varit fantastiskt bra hela förmiddagen. Stort eloge till Naturvårdsverket för att arrangerat det. Sen hoppas jag också att man ska hitta någon sån här, vad ska man säga, liten praktisk grej som man brukar hitta sån här som man direkt kan implementera i verksamheten som gör skillnad direkt. Och Dan har ju lite kvar. Yes. Det jag kommer ta med mig till stor del är att tänka mycket mer på plasten. För någon som jobbar med elektronik så hamnar elektroniken väldigt ofta i fokus. Men plasten spelar en väldigt viktig funktion där. Och någon som skriver i chatten nu att plasten har en viktig funktion. Och den har en enormt viktig funktion. För elektroniken så har ju elektronik den största klimatpåverkan. Men bara en ny plastbit kan göra att man håller 280 kilo klimatpåverkan elektronik i användning. Så att tänka mer på plasten, och det är inspirerande att höra så många olika saker som händer, som är mycket glädjande. Och jag ska bara försöka tänka både med plasten i arbetslivet och privat. Jag testade att leva plastfritt 2022. Vi kom ner till 100 gram plast per person och dag i hemmet. Jag ligger inte där just nu. Jag kanske får börja närma mig det igen. Inspirerad. Stort tack till era deltagande. En stor virtuell applåd till er. Tack för att ni deltog. Jag lämnar över ordet igen till min kollega Åsa.